Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på Den blomstertid nu kommer. Det här är, så vitt jag vet, Sveriges enda katastroffilm. Och då menar jag inte en film som är en katastrof, för det finns det hundratals av, utan en film som handlar om en katastrof. Den här typen av filmer kräver ofta enorma budgetar. Och det är inte någonting som den svenska filmindustrin tidigare har försökt sig på, vilket skaparna av den här filmen var högst medvetna om. Vi har alltid fått höra att en sån här film går inte att genomföra i Sverige. Men vi skiter det. Filmen är gjord av filmkollektivet Crazy Pictures, som är mest kända för sina YouTube-filmer, som Vaskduellen. Vaskad. När de skulle påbörja produktionen av filmen så sökte de först bidrag från Svenska Filminstitutet. Det är en statlig organisation som varje år delar ut miljoner till svenska filmproduktioner. Och för många filmer är det helt nödvändiga pengar för att de alls ska bli gjorda. Men Den blomstertid nu kommer fick faktiskt avslag. De fick inte ett enda öre. Vi gjorde en ansökan till Svenska Filminstitutet. Får man alltid ett brev då med beslutet. Och jag vet att vi fick brevet på Viktors födelsedag den 3 maj. Jag har läst Den blomstertid nu kommer och jag kommer inte ge den utvecklingsstöd. Så landets mest intressanta film på flera år får inget stöd. Men Sune i fucking Grekland kan ge 9 miljoner. Bra prioriteringar där alltså. Så istället drog de igång en Kickstarter-kampanj och fick ihop 300 000 bara det första dygnet. Efter att de hittat sponsorer på andra håll fick de ihop en total budget på 18,5 miljoner. Det kanske låter så mycket, men när man vet att Sean Banan-filmen kostade 30 miljoner, då sätts det lite i perspektiv. Katastrofen i Den blomstertid nu kommer är en attack mot Sverige som slår ut stora delar av samhället. Först vet ingen var den kommer ifrån, men under filmens gång blir det tydligare och tydligare vem som ligger bakom. Filmen lyckas med något som väldigt få katastroffilmer lyckas med, nämligen att skapa karaktärer man verkligen känner med och vill ska överleva. Det ger filmen en mer mänsklig dimension. Huvudpersonerna är Alex, spelad av Kristoffer Nordenroth, och tjejen han är kär i, Anna, spelad av Lisa Handy. Filmen börjar när de är tonåringar i en liten by. De är vänner och kära i varandra, men ingen av dem vågar uttrycka det. Vad fan, hur jävla svårt ska det vara? Det är bara att peka på dicken så fattar hon ju, vad fan. Musiken är deras gemensamma intresse och de spelar ofta piano i byns kyrka. Anna ska flytta tillbaka till Stockholm efter jul och Alex börjar skriva en låt till henne som han ska ge henne när hon åker. Det finns väl egentligen bara ett stort problem med det här scenariot, och det är att ingen av dem ser ut att vara 15. Jag förstår ju varför de gjorde det här valet, för det hade varit jävligt fult att byta skådespelare mitt i tidshopp. Men ändå, båda två var över 30 när det här filmades, och fan vad det märks! Vi introducerar sen till filmens andra plotline, relationen mellan Alex och hans pappa. Pappan Björn har dragit med Alex upp i sitt flygplan för lite bonding time, som går ut på att han ska smygfota en rysk oljetanker. Sitt du där bak så ska pappa göra lite viktiga grejer. Tydligen så bröt skeppet mot någon internationell lag och Björn ger bilderna till vad jag tror är militären. Det är lite oklart, men de tycker han är galen och tar inte honom på allvar. De bryter mot PSSA på flera frågor. Ytterligare bevisen för här är få nytta. Jag hörde inte ens vad beviset var, så lite tydligare hade det nu kunnat vara. Julafton börjar närma sig och Alex mamma undrar vad han vill ha i julklapp. Ett instrument. Som en gitarr då, eller? Ja. Alex, han önskar sig en gitarr i julklapp. Jag gick ju precis och köpte en ny dator, duger inte den längre. Jaha, så det duger inte med en sprillans ny dator med 14 000 gig RAM och inbyggd kylskåp. Nu ska ungdomarna ha instrument också. Kan du ens läsa nyheterna på ett instrument, eller? För det kan jag göra på min 14 000 gig dator. Faktum är att det är det enda den klarar av. Den klarar inte ett enda spel, men jävlar vad man kan läsa nyheterna på den. Alex vet dock inte att pappan redan börjat snickra på en gitarr åt honom och han tänker överraska Alex under julklappsutdelningen. Den här till mig? Ja, till dig. Vad fan, har du gått och köpt en motorsåg? Fan Klara, det här är bra grejer. Det här är ingen skit det här. Ja, nu minns man ju varför man gifte sig med dig. För ditt öga för motorsågar. Nu jävlar ska det sågas. Vi ses till nyår. Pappan ska nu ge gitarren han gjort till Alex, men upptäcker att mamman redan har gett honom en. Vad är det här? Har du snott mina pengar och gått och köpt skräp åt Alex fast jag sa att vi inte har råd? Är det så? Pappa! Håll käften! Ja! Fy fan för dig! Ett litet problem med den här scenen. Pappan borde väl ha sett att det var en gitarr inslagen under granen. Och Alex borde väl ha sett att pappan höll två gitarrer när han gick iväg.
Det här kanske verkar som en liten detalj att klaga på, men mot slutet av filmen gör de en känslosam scen där Alex hittar gitarren pappan gjorde till honom och inser att han verkligen älskade honom. En scen som bara är möjlig för att han inte såg gitarren här, vilket han rimligen borde ha gjort. Why, Lisa? Why? Why? Det slutar med att han och mamman grälar och de antyder att det här är långt ifrån första gången pappan får såna här utbrott eftersom att han inte kan kontrollera sina känslor. Det blir sista droppen för mamman och hon lämnar dem samma natt. Vilken tur att jag i alla fall har mamma när pappa är som han är. Lol, nu drar jag. Fuck you, min son. Alex får aldrig det känslosamma avskedet med Anna som han väntade på och han ger aldrig henne låten. Där hemma så blir pappan bara mer och mer instabil och Alex klandrar honom både för att mamman stack och för att förstört hans relation med Anna. Jag hatar dig. Det kanske var tur att pappan slog sönder hans gitarr innan den här scenen. Annars hade det slutat som jag saknar dig. Jag hatar dig! Alex sätter sig på en buss till Stockholm där han får bo i en gammal lägenhet som hans morbror äger. Och det första som händer är att han hittar ett gammalt piano. Det här stället ska ha varit övergivet ganska länge, så pianot borde inte vara så där bra stämt. Det skulle nog låta lite mer så här. Han börjar spela låten han skrev till Anna och de gör ett jävligt snyggt tidshopp till nutid när han spelar inför publik. Han har nu blivit en känd musiker och lever på sin musik. Nu undrar man ju vad det är han spelar. När ridån går ner så darrar den av en explosion långt bort, men Alex tänker inte på det. Efter spelningen ska han ta en taxi hem då hans mamma ringer, men han svarar inte. Och nästan direkt efter det sprängs det igen. Stockholm är under attack. Dansk jävlar! Det visar sig att mamman dog i raset. Man märker att han blev skärrad av det, men han vägrar visa det för andra. Jag tänker att begravningen borde ske i Vånga typ nästa vecka. Jag kan inte det. Vänta, du kan inte det. Flyget går på fredag kväll. Jag är ledig på förmiddagen så att det får bli då. Det är midsommar på fredag. Ja, det får väl bli att vi dansar små grodorna runt hennes kista då. Mamman ska begravas i byn där de bodde och han passar på att åka dit för att köpa pianot från kyrkan eftersom att han inte hittat något piano som han tycker ger honom rätt känsla. Jag gillar inte det här ambulanssoundet, men har du något annat? Vi klipper sen till pappan som fortfarande bor i huset. Han saknar familjen och för att dämpa de känslorna går han helt upp i sitt jobb, som är med säkerheten på en stor elcentral. Han tror att explosionerna i Stockholm bara är en del av en större attack och att deras elcentral kanske blir ett av målen eftersom att det skulle kunna slå ut strömmen i stora delar av landet. Jag tror att någon nojar lite för att IS och typ Al-Qaida ska dundra in här och kräva jihad på det svenska elnätet. Det är bara en liten jävla idiot som spränger lite i Stockholm för att få uppmärksamhet. Hör du, Conny? Ja, jävla attention whore alltså. Titta på mig, kan min bomb få 1000 likes eller? Vem fan tror han att han är? Här får vi också den första hinten om vem som ligger bakom attacken. Spoilers, det är inte dansken. Även om man kunde tro det. Förra veckan stängde Sverige ner Nord Stream. Det är Rysslands största och viktigaste oljeexport. Jävlar är konspirationsbjörn igång igen. Fy fan vad gött. Och då ser du med att det är ryssen som ligger bakom attackerna i Stockholm då? Jag säger bara att det finns dolda agendor. För helvete, du måste sluta surfa omkring på Flashback. För det första, skulle man verkligen vara så där avfärdande dagen efter den största terrorattacken i Sverige? Och för det andra, vad är det där för jävla ICA Basic-konspiration? En riktig konspiration vore att det inte alls är någon gas i pipelinen, utan 10 000 ryska björnar som ska invadera Sverige bakvägen. Plötsligt, när vi minst anar det, så bara BAM! 10 000 björnar med rocket launcher som står på Öresundsbron och Putin bara, vad ska ni göra åt det, bitches? Det är vad jag tror kommer hända i alla fall. Hur som helst, när Björn kommer hem från jobbet ser han en myskobil som står vid infarten till elcentralen. Föraren säger att han är en tysk bärplockare, men när Björn ska kolla hans registreringsskylt blir han nedslagen. Du, jag hittar de sjukaste blåbären här. Ingen annan får ta dem. Nej, det är såklart en rysk agent. Björn vaknar långt senare och försöker ringa polisen, men eftersom att det är midsommar går det direkt till autosvar. Du har kommit till polisen. Gäller ditt samtal rån, mord eller andra allvarliga brott? Tryck 1 så återkommer vi inom 3 decennier.
Gäller ditt samtal någon som röker braj på en konsert? Tryck 2 så skickar vi ett SWAT-team. Men för i helvete, jag har blivit nedslagen av en ryssjävel. Förstår du det då? Din jävla polisjävel! Björn bestämmer sig för att leta upp den ryska agenten själv. Har ni sett några skumma människor här runt omkring? Ja, nu har vi. Han upptäcker att både telefonnätet och internet inte längre funkar. Någonting är fel. Hela internet har bytts ut mot det här. Vi har en stor överbelastning på nätet som gör att nätet kan komma och gå här under midsommarhelgen. Här. Vi är lite underbemannade i och med att det är midsommar och den. Så eftersom att ingen förstärkning kommer att komma sticker han ensam till elcentralen för att skydda den. Under tiden har Alex kommit fram till byn och gått på mammans begravning utan att berätta något för Björn, för de har inte pratat sedan han rymde hemifrån. Efteråt sticker han till kyrkan där han ska köpa pianot, men då får han se att Anna är där och spelar både. Fan Alex, du ser ju exakt likadan ut som för 15 år sedan. Fast med lite skägg. Det är pianot du spelade på. Kyrkan. Det fanns en ton. Känsla. Som jag saknar. Alla pianon jag spelat på sedan dess har ju varit stämda. Det är ju inte samma grej. De har sedan ett romantiskt montage där de bondar igen. Och det visar att Anna flyttar tillbaka till sin farmor strax efter att Alex stack. Efter att hennes mamma fick jobb i riksdagen och inte hade tid för henne. Alex sover över hos Anna och nästa morgon upptäcker han något förfärligt. Hon är gift och har barn. Vad är det här? Det är min familj. Elin är 5 år gammal. Fick henne när jag var 21. Ett år efter jag och Kim blev tillsammans. Kim? Så du menar att du inte satte ditt liv på paus i 15 år och väntade på mig? Aj fy fan Anna, inte ens det lilla kunde du göra. Förlåt, jag skulle ha sagt någonting. Dock, borde han inte sett att hon är gift och har barn på typ Facebook eller någonting? Eller har han varit så upptagen med sitt piano att han missat det? De gjorde ju tidshopp innan han spelade piano, så han kanske har suttit där och spelat oavbrutet. Och sen har det liksom bildats en publik runt honom. Ah, han har suttit där och spelat i 10 år, det är fan helt sjukt. Ibland går det fram folk och ger mat till honom, tar fram en potta han kan pissa i. Ah, jag tror han klarar sig rätt bra ändå. Nu undrar man ju varför han reagerar så starkt på det här och varför han är ett sånt rövhål mot Anna. Det kan ju vara för att Alex har antagit att hon är lika nervös och tvekande som han, men att hon egentligen känner samma som honom. Nu när det visar att det inte stämmer känner han sig lurad, och eftersom att han inte kan hantera sina känslor så bara flyr han direkt. Men det finns faktiskt en till bit av pusslet som förklarar en hel del, men vi kommer till det senare. När han kör till en korsning ser han plötsligt en bil som står övergiven mitt på vägen. Och från ingenstans kommer en lastbil och krockar med honom. Han överlever och försöker se vad som har hänt med chauffören, och han verkar ha tappat minnet. Var är jag? Ah, smart. Den brukar jag också köra med när jag har kört lite olagligt och blir stoppad av polisen. Var är jag någonstans? Är inte det här Need for Speed till VR? Han hör på radion att militären håller på att samlas på en flygbas utanför Norrköping, och sen bryts sändningen. Han inser att något är fel och vänder tillbaka och hämtar Anna och hennes farmor för att sätta dem i säkerhet. Anna berättar att Kim är militär och kanske har kallats till flygbasen. Jag måste hämta er. Jag måste söka skydd. Va? Nej, jag måste hämta min dotter. Ah, skit i henne, du kan skaffa en ny sen. Samtidigt är någon också på väg in i elcentralen och alla övervakningskamerorna slutar fungera. Jag har ett litet förslag på hur den här scenen hade kunnat förbättras. Jag visste det. Björn slås ensam mot en grupp ryska soldater som tagit sig in i byggnaden, och han använder en massa fällor som han byggt, som en motorsåg på en snurrande arm och en kratta med fasttejpade knivar. Japp, han dödar en av fienderna med en fälla som är som tagen från Tom och Jerry. Efter den Home Alone för vuxna-sekvensen dödar han en av de sista soldaterna med en hemmagjord bomb. Och nu ringer plötsligt försvaret för att höra om överbelastningsattacken som han varnat dem för. Men han kan inte svara för att han råkade spränga telefonen. Åh fan, att jag alltid skadat. Hashtag relate alltså. Under tiden är Alex och de andra på väg mot bergrummet för att söka skydd. Och de är inte de enda som har tänkt den tanken. Vilka är det här? Jag sa ju till dig. Vi, Eriksson och Lenny bara. Men vi sa ju att vi bara skulle rädda oss själva och låta de andra dö. Alltså vad fan, Tompa? Här får vi också filmens klumpigaste expositionsdialog. Du kan inte bara storma in och börja bestämma massa grejer. Du betyder ingenting för mig. Men det är ju inte sant, Anna.
Du var ju helt förstörd när Alex försvann. Farmor! Men trodde du inte att jag förstod det? Att det var därför du flyttade hem till mig. Ifall Alex skulle komma tillbaka. Nu när vi står stilla i trafiken här så kommer jag osökt att tänka på en viktig plot point som tittarna behöver veta senare. Då plötsligt började regna döda fåglar och döda helikoptrar. Allihopa kör så snabbt de bara kan mot bergrummet. Alex blir påkörd och Anna drar in honom precis innan Björn stänger dörren. Björn ska hjälpa Alex, men när Anna säger att hon ska hämta sin dotter vill han göra det åt henne. Så hon binder fast honom vid ett räcke. Men vad fan? Okej, var fan kom det därifrån? Vill hon inte ha hjälp eller? Så vitt vi vet så har inte Alex sagt någonting om vad pappan har varit mot honom. Så varför binder hon fast dem så att de ska kunna prata ut om sina problem när hon inte ens känner till dem? Vi får sen följa Annas mamma som är Sveriges landsbygdsminister. Eftersom att man tror att det ska bli fullskaligt krig så ska hela regeringen evakueras och de delas in i tre grupper. Ingen får åka ensam till den hemliga basen de ska till, men mamman gör det ändå. Bra att hon alltid har en keps redo i bilen ifall hon skulle behöva gå undercover. Nu känner ju ingen igen henne. Vänta, är det där Gumbrit? Nej, hon skulle aldrig ha keps på sig. Mamman är framförallt med för att vi ska ha en karaktär att följa i Stockholm där man får se att riksdagen blir attackerad. Nu skulle ju Conny varit här. Nej, vad är det för tosse som pangar inne på riksdagen? Säkert barn och jävel som vill ha uppmärksamhet. Vadå, Sverige i krig, säger du? Pff, kan du glömma. Hon lyckas ta sig till uppsamlingsplatsen, en hemlig militärbas, och blir direkt avspolad. Du är så jäkla smutsig, dra inte in dig i vår bas. Vad är en häst? Va? Vem är Zlatan? Är det så de kollar om hon är en rysk spion? En rysk skulle aldrig veta vem Zlatan är. Nej, de har insett att det finns ett gift i regnet som får folk att tappa minnet. De har hintat till det flera gånger tidigare, som när man fått se en soldat blinka och få regndroppar i ögonen och sen glömma bort vilka order han gett. Smittan ligger i regnet. Vi misstänker att det är någon form av alfakam eller beta-amyloid, men vi vet inte säkert. Du vet när folk tappar minnet när de har drabbats av något traumatiskt. Det är kroppen som utsöndrar ett protein. Det är helt enkelt som att drabbas av Alzheimers, fast det tar 15 minuter. Nu finns det bara en lösning. Vi måste skjuta regnet! Döda varenda droppe! Tydligen är hon den enda i regeringen som har överlevt. Alla tre grupperna som skulle åka separata vägar hit har dödats. Så vad ska man lära sig av det här? Samåk aldrig! Du fucking dör! Mamman vill varna allmänheten om giftet i regnet, men officeraren vägrar eftersom att fienden skulle kunna hitta deras position om de började sända över radion. Soldaterna gör dock myteri och väljer hennes sida. Landers, agera då! Vakna för henne! Låsmark! Vänta, sa han låsman? Låsman! Jag gillar låsmans maskot där alltså. Låsman! Lägg dem av. Under tiden har Alex vaknat och han och Björn börjar direkt bråka. Ni ringer ju inte ens! Vad fan skulle jag ringa och säga till dig? Du har aldrig sagt förlåt till mig. Vad ska jag säga förlåt för, Alexander? För att jag tog hand om dig? Va? För att jag tog hand om dig och din mamma? Ska jag säga förlåt för det? Men ska ni inse hur bra vi hade det? Vi hade ju det så bra. Vi fick ju motorsågar i julklapp varje år. Och ja, i och för sig det var ju bara jag som fick det. Men alltså, vi hade ju det så bra. Det är nu Alex avslöjar att mamman dog i attacken i Stockholm. Clara är död. Och det påverkar pappan nästan inte alls. Han bara tittar bort i förnekelse en stund och sen nämns det aldrig igen. Ingenting pappan gör efter detta påverkas av att han fått veta att hans fru har dött. Det enda man skulle kunna se som en effekt av det här är att pappan och Alex börjar samarbeta nu när de äntligen är lite ärliga mot varandra. Men det känns som något de hade kunnat göra oavsett om mamman dött eller inte. Så i slutändan får hennes död ingen impact på handlingen. Allt det tillför är att Alex åker till byn för begravningen, men han hade kunnat åka dit ändå eftersom att han hela tiden sökt efter ett piano som ger honom rätt känsla. Så det blir bara ett antiklimax av det hela. Riktigt synd på en i övrigt bra film. De hör nu Annas mamma på radion som varnar för regnet. Regnet innehåller någon form av kemisk stridsmedel som påverkar hjärnan och slår ut våra minnen. Ta vara på tiden ni har tillsammans innan det är för sent. Tycker hon framar det ganska negativt ändå. Hon måste ju försöka sälja in det. Har du haft en jobbig barndom eller något annat du vill förtränga? Just nu får du gratis minnesförlust bara du ställer dig i regnet. Passa på och börja om på nytt. Nu har det slutat regna och Alex drar ut och letar efter Anna och hittar henne nästan direkt. Jag ropar efter dem. Det finns ingen kvar. Det kom folk i helikoptern och sköt på
alla som inte var smittade. Ja, jo. Där sparar de en dyr scen med en massa specialeffekter. Himmel, Alex. Nu har jag min chans. Plötsligt hör de fler helikoptrar och de sticker för att utrymma bergrummet. Vad är du på med? Kom! Här. Ta mig alla till kyrkan. Ta mig alla till kyrkan. Om jag får ta på hjälp så skickar jag dem dit. Men Alex kan inte lämna sin pappa och dö, så han hjälper honom att laga telefonen och ringa efter hjälp. Jag får tala med högsta befäl. Kom. De är döda allihopa. Det är bara civila här. Kom. Visst, det är kvinnan där som heter Anna. Hon har en dotter. Det är min familj. Mår de bra? Kom. Oh my god, plot twist. Kim var inte alls död. Ja, de är här. Hon är min tjej nu. Så nu är Kim på väg till kyrkan och Alex vill inte sticka dit. Vad fan håller du på med? Kom nu, Alexander! Det går inte. Björn försöker tvinga honom, vilket ger Alex flashbacks till när han var liten. Och det slutar med att Alex tar ut all ilska han haft uppdämd på pappan. Alltså det värsta är att det här kvalar inte ens in på topp 5 värsta släktträffarna. Har varit med om värre. Medan detta händer så blir Annas mamma och hennes militäreskort överfallna av ryska soldater. Kim lyckas fly från soldaterna, men mamman dör i striden. Så inte heller hennes storyline får särskilt mycket inverkan på storyn i slutändan. Hur som helst, Alex och de andra ska fly mot kyrkan. Alex, vad väntar du på? Spring! Jag måste stå och se modig ut. Det är min grej i filmen. När de tagit sig ut så sprängs elcentralen. Alex ska hämta bilen så de kan sticka ifrån byn, men han blir överfallen av fler ryska soldater. Vem fan spelar orgel nu? Det är ju rätt bra, men det är ju fan inte rätt tillfälle. Han lyckas köra in bilen i den ena helikoptern och spränga den. Det är synd på en sån fin Saab. Rest in peace. Och ryssarna drar iväg i den andra. Men de kommer tillbaka igen och börjar skjuta mot honom. Men då plötsligt... Shit, det är ju Morgan Månstråle! Döda jävlar! Nej, det är pappan som kommer i sitt flygplan från början av filmen. Han lyckas distrahera ryssarna och locka bort dem från Alex. Alex ska ta nycklarna till pappans bil i snickarboden och då hittar han den trasiga gitarren. Och det är nu han inser att hans pappa visst brytt sig om honom. Dock har han inte städat den här boden på 15 år. Luftstriden går närmare kyrkan och Björn blir nedskjuten. Men han lyckas ta med sig helikoptern i fallet. Helikoptern kraschar in i kyrkan och Björn kraschlandar rätt in i snickarboden. Och det är nu han drar ett grymt Dire Straits-solo innan han dör. Nu kör vi Sultans of Swing en sista gång. Vad har jag gjort till min grabb? Han kommer bli så jävla glad. Ja, det där hade varit ett jävligt cheesy sätt att avsluta pappans storyline på. Men som tur är så är det bara en synvilla. Så där lyckades de både behålla kakan och äta den. Han ser sen att det brinner borta i byn och han går dit och utsätts för regnet hela vägen. Man får se att hans minnen börjar försvinna genom att bilder blir allt mer suddiga. Men han har inte helt tappat bort sina minnen när han väl kommer fram. Kim lever. Han är på väg hit. Va? Förlåt. Tänkte om du fortfarande trodde att Kim var död att du skulle minnas oss. Jag önskar bara att jag hade... Skjutit din man? Då hade det ju blivit vi två. Jag tror allt hade kunnat vara annorlunda om jag hade hört av mig. Han ger henne noterna till låten han skrev för 15 år sedan, som han tydligen haft i fickan hela tiden. Sen sätter han sig och spelar vid IP Löberg-pianot. Snygg produktplacering där. Visste inte att Löbergs lila gjorde pianon vid sidan om. Jag tänker alltid på dig när jag spelar den här. Medan han spelar så passerar hans minnen i revy och försvinner. Till slut har han helt glömt allt han varit med om. Och till och med hur man spelar piano. Hela filmen avslutas med ett montage av nyhetsinslag om attacken mot Sverige. FN fördömer attacken som är en av de värsta mot en civilbefolkning någonsin. Hur länge kommer utländska soldater att befinna sig på svensk mark? Ja, så länge svenska försvaret är försvagat måste andra länder ha möjlighet att skydda sina ekonomiska intressen här. 800 000 har förlorat det mest väsentliga vi har. Våra minnen. Man kan möjligtvis motivera en sån hemsk handling.
Damn, det där var ju faktiskt ett riktigt bra slut. Så det där var Den blomstertid nu kommer. När jag såg den här filmen på bio tyckte jag att det var en av de bästa svenska mainstreamfilmerna i modern tid. Och det håller jag fast vid. Den lyckas riktigt bra med att bygga upp det mystiska hotet som blir mer och mer påtagligt under filmens gång. Den lyckas också för det mesta att bygga upp realistiska karaktärer som man verkligen bryr sig om, trots att de ofta beter sig som rövhål. Musiken är perfekt anpassad till filmen och de återkommande orglarna ger filmen en väldigt unik atmosfär. Effekterna är snygga, särskilt med tanke på vilken budget de hade att jobba med, och det är väldigt intressant att kolla på bonusmaterialet och se hur de jobbade med dem. De försökte alltid göra så mycket som möjligt med praktiska effekter och använde bara digitala effekter när det verkligen behövdes. En rolig detalj är dock att regissören säger det här. När vi skulle spränga Rosenbad, som var en av filmens mest ikoniska tagningar. Det är dock inte Rosenbad ni spränger i filmen, utan riksdagen. Det här är Rosenbad. Filmen försöker vara både en actionspäckad katastroffilm och drama samtidigt. Och för det mesta lyckas den med det. Det är faktiskt filmens största styrka. Det är inte den bästa katastroffilmen jag sett, eller det bästa dramat. Men sättet som den väver ihop de båda är riktigt snyggt. Men under den här fina fasaden så har filmen faktiskt också en del brister. Och de flesta har att göra med manuset. Det finns 4, möjligen 5 stora saker som jag skulle säga är faktiska problem. 1. Regnet. Det är ett gift i regnet som orsakar minnesförluster, och det gör det på en enorm skala. 800 000 har förlorat det mest väsentliga vi har. Våra minnen. Något de dock aldrig förklarar är hur exakt det här giftet sprids, och ju mer man tänker på det, ju mer otroligt känns det. Har Ryssland luftbombat enorma arealer i luften ovanför Sverige utan att bli upptäckta? Hur enormt mycket gift har de för att de ska kunna täcka större delen av Europas 5:e största land? Återigen, utan att någon upptäcker att de tillverkar det. Både Annas mamma och Alex utsätts också för regnet vid flera tillfällen under filmen, men Annas mamma blir aldrig påverkad, och Alex påverkas inte förrän i filmens sista scener. Är giftet inte lika starkt som det verkar då? Eller skyddades de bara av plot armor, det vill säga att de viktiga karaktärerna överlever medan statisterna dör? Troligtvis det senare. 2. Ofärdiga karaktärer. Som jag pratade om tidigare så blev både Alex mamma och Annas mamma ganska överflödiga för storyn. Här finns nog den största potentialen att förbättra filmen. Hade man slått ihop de här 2 karaktärerna hade deras storylines inte känts lika lösryckta. De hade kunnat göra så vi får följa Alex mamma och inte Annas. Att det är hon som blir toppolitiker. Istället för att hon dör i de första attackerna så evakueras hon på samma sätt som Annas mamma gör här. Men hon har hela tiden kontakt med Alex som redan är i byn. I så fall skulle det bli ett scenario där den stora katastrofen tvingar ihop hela familjen igen. Och drar upp konflikterna mellan dem ännu mer. Hennes död skulle också få en större impact. Det skulle påverka Alex mitt under krisen, mitt när han håller på att hantera pappan. Och det skulle kunna bli en ännu större påverkan på pappan. Hans familj är på väg tillbaka till honom, men han tvingas till slut acceptera att den är borta för alltid när hans fru dör. 3. För många teman. De 2 huvudtemana tycker jag funkar väldigt bra. Den mystiska katastrofen och den trasiga far- och sonrelationen. Sen har vi teman som de lyfter, men sen inte gör så mycket med. I ett par scener försöker de få in temat: tänk hur annorlunda allt blivit om jag bara gjort den där grejen annorlunda. Om man hade gett henne noterna när de var unga, om pappan hade gett honom gitarren. Eftersom att de har så många bollar i luften samtidigt så blir det typ att de tas upp i 2 scener med långa mellanrum, och det är typ det. Jag tror att filmen hade tjänat på att vara lite mer fokuserad, eller tvärtom, att de lät den vara en halvtimme längre och bena ut varje tema och gav det ett tydligt avslut. 4. Alex är ett rövhål. Eller? Han reagerar väldigt starkt på att Anna har en ny kille, och när Anna tror att Kim har dött låter han henne fortsätta tro det, trots att han vet att Kim lever. Om man bara ser själva filmen så kan man tro att det bara är för att Alex är känslomässigt instabil och inte kan hantera avundsjukan. Eller att han bara är ett egoistiskt rövhål. Men det finns faktiskt en väldigt viktig pusselbit till, som dock bara går att se i de bortklippta scenerna. Det finns en scen där Alex är tonåring där han blir mobbad i skolan, och den som leder mobbingen mot honom är Kim, samma snubbe som Anna gifter sig med. När man vet det blir det mycket mer förståeligt att Alex beter sig som han gör. Han blir inte bara upprörd för att han får veta att Anna är gift, hon har dessutom gift sig med hans gamla mobbare. Scenen där detta är med är ganska onödig, så man förstår ju varför de tog bort det, men det hade nog ändå varit bra om den här informationen kom fram på något sätt. Och slutligen har vi ett problem som kanske inte ens är ett problem. 5. Kriget. I filmens 2 allra sista klipp får vi förklaringen på varför Sverige blir attackerat, och det är jävligt snyggt gjort.
Man kan möjligtvis motivera en sån hemsk handling. Har man inte redan pusslat ihop det så faller allting på plats nu. Men det förklarar ingenting om varför kriget började. Det som händer i filmen är att Sverige stänger den ryska gaspipelinen Nord Stream och Ryssland svarar med att attackera Sverige. Nord Stream är en pipeline som finns på riktigt. Den finns dock inte bara till för att Ryssland och deras statliga oljebolag Gazprom ska tjäna pengar på gasexporten. Det främsta syftet enligt många är att göra Västeuropa och framförallt Tyskland mer beroende av gas från just Ryssland. På så sätt får de inflytande över hela EU och kan tvinga dem att anpassa sig efter Putin. Eller åtminstone se mellan fingrarna nästa gång han bestämmer sig för att sno åt sig en bit av Ukraina. Ska man tolka slutet bokstavligt så attackerade Ryssland för att få Sverige att öppna Nord Stream igen så att de kan tjäna pengar på gasexporten till Västeuropa. Men om det är det som är tanken så blir det en ganska ytlig analys. I verkligheten skulle det nog handla mer om makt och geopolitik än om ekonomisk vinst. Å andra sidan så kanske man inte ska tolka det här så bokstavligt. Klippet där Putin säger att den ryska ekonomin stabiliseras kanske egentligen är det argument Putin använder för att motivera angreppet när det egentligen handlar om att få kontroll över grannländerna. Det är inget fel på tvetydiga slut och det är fortfarande ett jävligt snyggt slut, men jag tror ändå att filmen hade tjänat mycket på att förtydliga det i alla fall lite grann. Med allt det sagt så är jag överlag väldigt positiv till filmen. Den gör jävligt mycket rätt och när den inte når hela vägen så går det ändå att förlåta det, eftersom att filmen i övrigt är så bra. Och både Slim från Lillebror på tjuvjakt och Niklas Odén från Regular Ordinary Swedish Mealtime är med i samma scen, så filmen får 10 av 10. Den här videon sponsrades av NordVPN. NordVPN är en VPN-tjänst som krypterar allt du gör på nätet. Den gör så du kan surfa säkrare och inte riskera att få din dator eller telefon hackad, även när du använder offentliga nätverk med lägre säkerhet. Dessutom kan du få tillgång till det globala internet var du än befinner dig i världen. Det betyder att du inte påverkas av censurfilter, även när du är i länder som censurerar vad man får komma åt på internet. Med NordVPN kan du också själv välja vilket land din browser registrerar dig. Så om du till exempel är på semester och inte kan komma åt SVT Play för att du inte är i Sverige, hjälper NordVPN dig med det. Och du kan också se YouTube-videor som är blockerade i Sverige men inte i utlandet, som våra klassenrecensioner. NordVPN funkar till i princip alla operativsystem. Windows, Mac, Android, Linux, Electrolux, SNES, Gameboy, skrivmaskin. Okej, kanske inte de där sista, men ni fattar, det finns till allt. Gå till nordvpn.com/montefianton och använd koden Montefianton så kan du få en 3-årsprenumeration för drygt 3 euro, eller 35 kronor i månaden. Då får du dessutom tjänsten NordPass som skyddar alla dina lösenord gratis i 3 år. Och 4 extra månader NordVPN gratis. Så filmen får 10 av fucking 10. Men under filmens gång blir det tydligare och tydligare vem som ligger bakom. Ysma är den som ligger bakom. Alltså kan du... Nej, riv inte ner lampan nu för fan. Vad i helvete, Ysma? Ysma, stäng inte av inspelningen för fuck's sake.